Långhuset i Garda kyrka är otroligt häftigt därför att det har kvar så mycket av sin romanske karaktär. Tittar vi fram i kåret så är det mycket, mycket högre i tak. Ett stort kår har byggts till senare och det har gjort att Garda kyrka har blivit en sån här klövsadelkyrka där kåret är högre och långhuset är mindre och som kommer tornet sen i väster. Kanske var det meningen att man skulle bygga ett större långhus också, men det fanns inte riktigt ekonomi till det. Men här ser vi ju nu det gamla romanska kåret med romanskt måleri. Det ser man inte jätteofta i de gotländska kyrkan. Och vad beror det på? Jo, 1100-talets måleri försvinner ju när man bygger ut kyrkorna. När man gör större kyrkor, då försvinner ju också resten av måleriet naturligtvis. Men här har vi målerirester kvar. Vi har de små, små rundbågiga fönstren som inte ger så mycket ljusinsläpp som de senare gotiska kyrkorna. Och även sittbänkarna, originalsittbänkarna i sten där man har kunnat sitta runt kyrkan. I en medeltida kyrka fanns det ingen fast bänkinredning, det kommer ju långt senare. I vissa kyrkor kan man se vackra medeltida möbler som fortfarande står svarvade. Tre möbler som familjer hade och satt i. Men i de här romanska kyrkorna är det vanligt att längs med väggarna i långhuset så är det bänkar, stenbänkar, och de finns kvar här. Garda kyrka, om man är intresserad av romanska kyrkor, det är ett måste.